Vi befinner oss på Göteborgs Porterfestival. Detta året så kunde man tillsammans med drygt 650 andra besökare testa igenom 92 olika sorters porter. I Sverige så fanns det ett förbud mot starköl en gång i tiden, och ville man ha något starkt så fick man helt enkelt gå till doktorn och hämta ut sin porter på apoteket. Porterfestival i gamla hemstaden. Ja, det är underbart. Det är bara gott alltihop. Är det någon stad som skriker porter mer än Göteborg, så är det... Nej. I Sverige är det bara Göteborg. Ja. Hur är du, är inte medlem i Porter Drinkers Association? Nej, jag har inte ens en brochur. Så jag, inte det? Det är nog där skon klämmer, tror jag. Okej. Okay. Men du gillar porter? Det godaste och det roligaste brygga, tycker jag. Vad tycker du om tillställningen? Mycket god port att välja på. Finns bord att sitta vid, det är lite ovanligt. Mycket folk i rummet, det är varmt och trångt och svettigt. Precis varit på en fantastisk rundvandring i gamla brygghuset med sista bryggmästaren som är här också idag. Även han inför bankor och höghatt. Mycket roligt. Tufft. Mycket tufft. Någon favorit, eller är de alla favoriter? Jag är fortfarande väldigt svag för Idjit-varianterna. Perfect Idjit, Idjit och Half Idjit från Lugges. Den här festivalen arrangeras av Porter Drinkers Association, Svenska Ölfrämjandet och i samarbete med Novotel som ligger i det gamla Carnegie-bryggeriet. Thomas Bingebo, ja. Öl Porterfestival. Ja, skål. Skål, vad har ni med er? Porter att göra. Porter? Ja. Vad tycker du om festivalen? Jättebra. Det är bäst i Göteborg. Och Oceanbryggeriet och Stefan Gustafsson som vi kan filma nu innan batteriet tar slut. Ja, det bästa på festivalen måste vara Klippans porter. Välkänt skägg här i hembryggarkretsar och bryggkretsar överlag, Mr. Gnoff. Stämmer. Du vill inte vara med i bild, men ditt skägg är så jävla grant så att det är dumt att skippa det helt. Precis. Du är en porterfantast. Ja, det kan man säga. Jag gillar ju mycket öl, men porter är en av bland favoriterna. Och du höll i den här klontävling, eller vad ska man kalla det? Ja, vi skulle brygga Göteborgsporter. Det var väl jag då, tillsammans med Thomas Bingebo som drog igång det. Och det var jag som drog ihop hembryggarna för att testa och brygga och se hur det blev. Hur blev resultatet? Var det? Jag tror vi var 7 stycken som bryggde. Varav 2 kom rätt nära och 5 stycken kom inte så hemskt nära. Överlag, hur var ölen? Var det... De var bra de flesta, eller ja, alla var väl bra, men just för att vara exakt som Göteborgsporter så var det väl 2 som kom mest nära då. Mm. Vad tycker du om festivalen? Det är väldigt trevligt och det är jättekul att det finns en sån här festival. Och det är många från PDA som har sagt att det är fantastiskt att se så många människor som är här och dricker porter. Det är ett par hundra människor som kommer in bara för att dricka den här svarta ölen då. Vad är skillnaden mellan den här festivalen och Stockholm Beer till exempel? Mycket mindre fokus på fylla, framförallt lördagen på Stockholm Beer då. Och att det inte lika mycket fokus på små specialgrejer utan mycket dricköl som bara är gott. Tjena! Tjena! Vad heter du? Martin. Vad tycker du om Porterfestivalen so far? Mycket bra alltså, men väldigt trångt och svettigt egentligen. Men trevligt utbud. Många trevliga människor. Och givetvis väldigt god porter, skulle jag vilja säga. Du brygger själv? Ja, det gör jag. Vilken är favoritstilen? Oj. Om det finns någon? Nej, det finns nog ingen. Utan det, jag skulle nog säga att jag är säsongsbaserad på det sättet. Att, vissa perioder skulle jag ha en IPA, andra skulle jag ha en Imperial Stout, sura, spontanjäspiga grejer. Jag gillar det mesta. Det är rätt fint. Regnet piska asfalten, rev upp stora sår, marken skrek och blödde. Bryggerier kom ju till som Richters och den där tysk förebilden. Man byggde dem inne i stan på ett helt annat sätt, ett vanligt stadskvarter så. Men i England så fanns det väl en tradition lite grann att bygga utanför stan och bygga ett område så. Och det var väl egentligen det enda som blev byggt
ett engelskt förebild. Det fanns ju inga moderna bryggerier i Sverige överhuvudtaget när han slog till Abraham Robert Laurent som började bygga sockerbruk 1808. Han hade varit i London och sett de här moderna portbryggerierna och deras gigantiska tunnor och ville ta med sig det till Sverige, så att han började bygga ett porterbryggeri bredvid sockerbruket. Så kom igång. 1817 har man hittat annonser i gamla tidningar, så då vet man om man sålde. Så egentligen är det ju 1817 som är startåret. Carnegie var ju inte involverad då. Han köpte skiten på konkursaktion. Den snåle mannen. Och det var väl i rätt ögonblick. Ja, nej, det var väl smart. Ja. Det var där han köpte det. Carnegie, det var 1836, det är det som är 175 år. Jag ville bryta gamla mönster, visa något nytt, riva sönder slöjan din som är den sitt. Lilla träkåken där var krog på 1700-talet. Finns det berättelser om hur de, innan de klev på ostindiefararna här nere, hade sin sista måltid på land. Den rediga fulan på land. Yeah. Det är en gigantisk punchskål i något kalas där. Var är ni någonstans? Var är det för dans? Det är dödens vals, hängde jag min hals. Jag är ledsen, min käraste själsbrände. Du är fast i dödens vals, i tidens ände. Du är fast i dödens vals, i tidens ände. Ja. Vi kära den här åt något här vartannat år. Så står vi här på Stegar, Pontia och Grål. Gärna tar en gammal sliten kub som man kan ha. Nu kan vi ställa upp ett bord och så servera en porto och chokladkaka till den som går förbi. Själsbrände, du är fast i dödens vals, i tidens ände.